Jag heter Malin. Eskil och Jonas, mina bröder, har blivit utskrivna till kriget. Jonas dog av rödsot i Stralsund. Far har förbjudit mig att träffa Måns. Han vill att jag gifter mig med prästens son. Fähunden Anders. Så kom vintern. Skörden gav hälften av vad den brukar. Jag var alltid hungrig. Och det enda far pratade om var min förlovning med Anders. Jag kunde inte sluta tänka på Måns. Fast jag inte träffade honom längre. Allt för att skydda min bror mot arvsynden som far säger att Måns bär med sig. När våren kom hade jag bestämt mig. Idag ska jag tala ur hjärtat. Även om far tvingar mig att gifta mig med Anders vill jag ha det sagt. Be om förlåtelse för att jag förnekat honom. Vänta! Lämna mig i fred. Jag tror inte på arvsynd. Vad sa du? Det har gått 5 år sedan mina bröder ryckte ut i kriget. Om ingen kommer tillbaka så måste någon ta över gården. Någon måste ta över. Någon måste ta över. Han sa det. Och sen sa han att hans mor ville att han stadgar sig. Ja, han sa så. Jörgen! Jörgen! Ja! Jag kommer med dåliga nyheter. Malin har syndat. Med djävulsbarnet. Förlåt oss. Hon har syndat mot Gud, kyrkan och min son. Vår piga såg alltihop. Malin! Malin! Du är en skämd kvinna nu. Du ska få ditt rättmätiga straff. Måns har hållit min hand en enda gång. Jag är 17 år. Och ingen har rört mig. Du har satt djävulen själv på oss! Du är skämd! Du är inte bättre än en satans bondehynda! Över min döda kropp att du gifter dig med det djävulsbarnet! Och det är jag som bestämmer! Gode Gud, jag ber dig att låta skriva ut min far i kriget. Jag ber dig också att förlåta min syndfulla bön. Varför sitter Malin Jörgensson på pallen vid koret? Jo, för att hon har syndat med Måns Eskilsson. De sågs i dungen bortom Bergmansgården.
Ingenting kan döljas inför Gud. Allt skapat ligger naket och blottat inför hans öga. Och inför honom är det som vi avlägger räkenskap. Du står längst fram i kyrkan, präst. Men du är inte närmast Gud. För du far med lögn. För vår drottning Kristina Alexandra, vår rikskansler Axel Oxenstierna och för Sveriges rike har jag utsett 3 dugliga män till utskrivningsfogden. Det är en ära för er att tjäna vårt land. Nils Attsjö, Per Eriksson och Jörgen Jonasson. Och du kan sätta dig ner nu. Han kallade mig bondehynda. Min egen far. Jag vill tänka på något annat när jag ser honom gå. Men jag tänker på det.